Hej allihopa! Jag tänkte jag skulle visa er en beta-version av Ancestors Legacy som finns i någon slags multiplayer-beta där man kan spela mot andra personer online uppenbarligen. Ancestors Legacy är ett RTS-spel med små skirmish battles. Och det är ganska klassiskt att man ska plocka små byar och samla resurser därefter. Det som är spännande med det här tycker jag är att det är otroligt snygg grafik. Det är en miljö som jag vurmar för. Vikingatid, man kan spela viking, german, slav och saxare om jag minns rätt. Det jag har märkt av mina tre försök att spela det är att det är skitdålig matchmaking. Nu ser det ut att gå rätt bra. Vi är 5 av 6 och det har bara gått en minut, men jag har faktiskt suttit och väntat på folk mycket, mycket länge. Så. Som ni ser är vi anglosaxare, vikingar, germaner, slaver, vikingar och anglosaxare. Och det verkar inte jag spelar med Ashmo och Wulfthorn. Så, this is key. Så det första jag gör är att jag skickar ut mina bygger ett hus. Sedan ska jag bygga en barack med så att jag kan... producera trupper, för jag har just nu bara de här och det är lite för lite för att... ...ta över något, tror jag. Let's go there! Nu ser jag, så har jag en inkomst här på 53 och 5 kött. Nu har jag en barack. Så jag kan bygga trupper. Se till dem att spåna här borta. Här är en bro. Det kan vara bra. Ställa dem där kanske. Borde kunna bygga någon kult eller någonting, va? Nu kan jag fokusera på mat. Ja, det hade jag ju. Fortfarande minus där. There.
Klara, ja, okej, så. Quickly! Det är lite gulligt, inte så nyskapande, men känns kul att det är realistiskt utifrån tidens anda. Att det är ruskigt snyggt, att det går ganska fort. Får vi se hur balansen är i spelet med tiden, men ja, tycker jag är rätt spännande. Jag är ingen RTS-människa, så, men... Det här tilltalar mig. Tack för mig. Ha det bra.